Dag 15. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Personliga pronomen. Repetition. Är, heter, bor, talar, gör, handlar, arbetar, jag, du. Han, hon, man, vi, ni, de, de, har, jag har, du har, han har, hon har, man har, vi har, ni har, de har, de har. Jag är, du är, han är, hon är, man är, vi är, ni är, de är, de är. Jag heter, du heter, han heter, hon heter, man heter, vi heter, ni heter, de heter, de heter. Jag bor, du bor, han bor, hon bor, man bor, vi bor, ni bor, de bor, de bor. Jag talar, du talar, han talar, hon talar, man talar, vi talar, ni talar, de talar, de talar. Jag gör, du gör, han gör, hon gör, man gör, vi gör, ni gör, de gör, de gör. Jag handlar, du handlar, han handlar, hon handlar, man handlar, vi handlar, ni handlar, de handlar, de handlar. Jag arbetar, du arbetar, han arbetar, hon arbetar, man arbetar, vi arbetar, ni arbetar, de arbetar, de arbetar. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.